Det har blivit onsdag den 5 juli och vi har nu lämnat Gamla testamentet bakom oss. Men innan vi går in i det nya testamentet så ska vi få bekanta oss i nu 3 dagar med det som kallas för apokryferna. Det är ju en samling med skrifter som periodvis ligger liksom efter Gamla testamentet och periodvis så har vi kristna valt att inte alls ha med dem i våra biblar. Bibel 2000 väljer att infoga dem och därför tänker jag att det kan ändå vara lite spännande att säga någon ord om dem. Det är inte på något sätt liksom kätterska skrifter eller problematiska skrifter. De kallas apokryfiska, det vill säga de ligger efteråt. Därför att de helt enkelt skrivs så sent att kanon, definitionen på vilka texter som skulle ingå i det gamla testamentet, den var redan avslutad. Man hade bestämt att de här ska vara med och inga andra. Och sen fortsätter man ju att tänka och skriva. Och då fick de helt enkelt ligga liksom efteråt bara. Vi har 2 böcker, Tobits bok och Judits bok. De har vissa likheter. Vi tar dem nu, den ena idag och den andra imorgon. Tobits bok är en äventyrsbok kan man säga. Vi har 2 personer, båda mycket gudsfruktiga och trevliga på alla sätt och vis. Tobit är ämbetsman under den assyriska tiden, alltså 700-talet, fast boken nog är skriven 500 år senare, på 200-talet kanske. Och han blir lite gammal och blind. Samtidigt har vi på en annat ställe en kvinna som heter Sara. Också hon får problem. Hon gifter sig med 7 män, men med alla männen dör på bröllopsnatten. Det tycks vara någon sorts ond demon som angriper dem. Och då träder hjälten in på scenen. Och det är Tobits son Tobias. Han ska nu rädda situationen. Och han ger sig ut på en resa. Och där möter han ärkeängeln Rafael utan att veta om det. Och redan första natten så tillbringar de den vid en flod och de fiskar och den fisken som Tobias får, den säger Rafael, den där ska du spara och nu ska du liksom plocka ut då gallan och hjärtat och diverse andra delar och de ska du spara för de kan vi använda oss av senare. Och så beger han sig iväg på sin resa och kommer fram till Sara och lyckas då bränna en av fiskens kroppsdelar så att den där demonen försvinner av den obehagliga röken. Och så gifter de sig. Och så tar han med sig Sara och åker tillbaka till pappa. Och så gör han fortsätter han att använda den där fiskens beståndsdelar och gör så att pappa kan se igen. Och därefter så avslöjar ärkeängeln Rafael vem han är. Att de har vandrat, att Gud har vandrat vid deras sida förklädd. Så det är en ren äventyrsberättelse med ett lyckligt slut där Gud inte överger utan finns med i det fördolda och griper in med råd och dåd. Det intressanta med Tobits bok är att den kryllar av olika indirekta citat ifrån andra bibelböcker, betydligt äldre bibelböcker. Så att det här är verkligen en bok skriven av någon som kunde ganska många av Gamla testamentets böcker. Kunde navigera i detta och samtidigt göra en beskrivning av att den som blir räddad får ändå anstränga sig att leva gudfruktigt. Och Gud griper in men inte när som helst och hur som helst och för vem som helst. Den som förtjänar att räddas blir räddad. Så att Tobits bok, äventyr på ytan men under till ett budskap om Guds närvaro som ändå är inte helt självklar och gratis. Den ges till vissa under vissa förutsättningar. Det som gör Tobits bok ändå lite känd är just bilden av den här fisken.
hur ängeln Rafael står bakom och Tobias fiskar och precis får upp den där fisken. Den finns avbildad. Inte så mycket i medeltida konst, men mycket under 1800-talet. Då plötsligen blev det motivet väldigt känt och många olika typer av konstnärer har avbildat den, ibland som kyrkomåleri och kyrkokonst och ibland helt sekulära miljöer. Kanske den här kombinationen av ung man, äldre man, natur, glittrande vatten som har gjort att man under romantiken tyckte det här var en suggestiv scen. En ganska fridfull pastoral scen. Till skillnad från den bibelboken som vi ska prata om imorgon, som är allt annat än pastoral, som är väldigt våldsam, men som också har lockat konstnärer. Men vi tar det imorgon.